I finalen er det 2-7 mål. Før løb til bygden siger. Okay.
Ja, så altså, det er den her, du har meldet os. Nej, men han er jo med på.
Ja, i trafflöppen. Vad tar du? Fick du vara med där hela loppen? Men tisdag är det kurs. Hä? Fredag. Vad är stöd den utan att kampen? Problem med detta, det sa förut.